Ja, hejsan. Jan Linett heter jag. Test av videosystem. Jag kommer att segla jorden runt med den här båten, den Albin 78 som jag har. Som heter Salmo. Ja, ni kan ju se lite, man kan visa hur den ser ut. Så här ser den ut inuti. Just nu är det ganska tomt här inne därför att jag har inte riktigt bunkrat upp ännu. Jag håller på med det, jag ska göra den här veckan. Ni ser väggarna här, de är vadderade. Det är bra om man skulle slå runt på havet. Ja, för 3 år sedan så... Ja, då var jag ju gift. Och med Margareta, min före detta fru. Hon bodde i Djursholm. Nej, vi bodde i Stocksund faktiskt. Fast vi sa att vi bodde i Djursholm, men vi bodde faktiskt i Stocksund. Om det nu skulle göra någon skillnad. Det var det då i alla fall. Skitsamma, vi bodde i Stocksund. Och jag jobbar på min egen event marketingbyrå. Ja, så seglar jag jävligt mycket. Jag seglar hela tiden alltså. Då. Tjena, idag är den 29 augusti. Klockan är 16.37. Jag har fått grejer från dagen. Närmare bestämt min ravioli. Eftersom jag ska vara ute i 365 dagar, ett år, så har jag beställt ravioli för 365 dagar. Närmare bestämt 365 stycken burkar. Jag har valt ravioli för att det är en komplett måltid. Och sen har jag beställt Kalles kaviar som pålägg till mina smörgåsar. Eftersom Kalles innehåller salt så blir man inte uttorkad. Jag har inte segling har alltid varit... Jag har alltid intresserat mig då. Men sen så gick det ju jävligt bra där med den här byrån. Eventmarketingföretaget som jag hade. Och min fru är ju... Eller min fru. Min före detta fru. Hon var jurist. Eller är jurist. Men hon är jävligt framgångsrik. Så att jag hade väldigt bra med pengar. Så att. Och sen så hade vi ju... Väldigt bra kontakt med min före detta kompanjon Jeff Carling. Så vi umgicks där, familj. Alltså vi, jag och Maggan umgicks med Jeff och Eva. Nästan jämnt faktiskt. Tjena. Idag är det 2 september. Klockan är 11.42. Jag börjar få saker och ting på plats. Om vädergudarna är med oss så lägger jag ut imorgon. Och så börjar jag färden. Jag tänkte visa. Jag hade fått sjökorten här. Men jag hade ritat in. Jag kan inte hitta dem. Det är så jävla mycket mat. Jag vet inte om ni har sett. Jag vet inte om ni ser all mat jag har packat in. Va? Det här är alltså vad man sätter i sig på ett år. Ravioli, knäckebröd och Kalles kaviar. Titta. Inte klokt. Allt ska ju bara bli bajs i alla fall. Ibland undrar man hur människan är funtad. Vi läste på Bergs reklamskola tillsammans. Jeff är... Vi var väldigt, väldigt goda vänner. Men han var en väldigt god vän och vi umgicks jättemycket, jag och Jeff. Och han svek ju mig alltså. Och det är klart att då blir man ju jävligt... Det var ju en del i det hela sen att han...
hade ett förhållande då med min fru i flera år gjorde ju inte så att säga att det gjorde mindre ont då.